3-2 mot Kalix och du gör en fantastisk match. Kan du gå igenom matchen lite från ditt perspektiv? Ja, fantastiskt vet jag inte om den är, men det händer väl inte så jättemycket tycker jag, i stora delar. Och får stå och vänta ganska mycket på lägena när de ska komma. Sen, ja, i första halvlek tycker jag behöver inte göra så mycket för vi har en libero som är jättebra idag. Han tar mycket. Så. Andra halvlek, de trycker väl på lite mer och de jagar liksom, så det blir lite smånervöst, men tycker vi räddar ut det bra. Ja, jag tycker ändå att du gjorde några riktigt bra räddningar där. Men idag så var det även almdagen och vi har väldigt många barn i publiken. Vad har du för bästa tips till alla ungar som faktiskt ser upp till dig och vill bli en lika bra målvakt som du är? Bästa tipset det kan vi är väl att spela ute så länge som man kan. För det ger jävligt mycket och man får en helt annan bild och med speluppfattning och hur spelare åker och allt sånt. Så. Sen är det klart att vill man bestämma sig sen kanske vid 15-16 om man vill satsa på att bli målvakt på riktigt. Så ja, är det bara nöta på träningarna. Jag har ju fått köra ganska mycket med våra målvaktstränare nu i år och jag tycker att det har gett resultat. Känner att utvecklas ganska mycket hela tiden under säsongen. Haft en liten period nu som har gått lite sämre tycker jag själv innan, men studsat tillbaka idag.